Det är fint! Tjena! Det är skitfult här. Nej, inte nu broder, inte nu. Fan, grannen Mons är tillbaka! Nice. Hur känns det då? Det känns bra, jag är i Stockholm. Ja. Storstan, träffar dig. Träffar mig, träffar Linus. Träffar er. Ja, har du träffat många fans på stan eller? Ja, sådär. Sådär. Några. Men vad gör du i Stockholm då, nu när du är här? Jobbar. Det är det sjuka, du gör ju det. Du jobbar ju. Det låter så sjukt. Jag spelar in musik kanske, typ. Kanske? Alltså, nej, vi spelar in musik. Jag gör det. Ja, det är inte men, kanske. Igår spelade vi in en musikvideo. Exakt! Måns har släppt en ny låt som heter Jag må du leva, så har ni inte lyssnat på den, gör det. Ja, men jag lovar redan, nu är musikvideo i spelning här. Vi är i ett hus i Norrtälje. Vi ska spela in musikvideo till Måns nya låt Jag må du leva. Hej, jag heter Måns och jag är cool. Var, kom det någonting? Ja, det hör ju. Oj, jag trodde du skämtade. Oh, herregud, det är så jävla varmt alltså. Men nu har vi precis blivit klara här med pyntningen. Jag har lite ballonger kvar här. Här har vi lite ballonger i taket. Riley fixar lite med kameran. Jag är ungefär 800 grader varm och kommer överhettas snart. Och här har vi massa pynt och godis och grejer och ballonger och allt. Alltså det är sjukt. Det är det som är roligt med att göra musikvideos. Hur man liksom kan förvandla om ett helt rum till någonting som man har haft i sin hjärna liksom. Det är faktiskt väldigt kul. Alla unga är nere och fika lite och få lite energi. För att ja, men det är viktigt att ha energi. För de ska hoppa, dansa, hålla länge. Vi kommer köra på i några timmar nu. Och barn har en tendens att bli lite rastlösa för ett tag. Även Måns för den delen. Han är nog mest rastlös av alla. Och försvinner varje gång. Tjena. Det här är då... Ja, det är Sebbes YouTube. Jag lägger ut på YouTube det här. Ja, du är med på YouTube. Ja, jag lägger. Vi är med på YouTube nu. Är du taggad? Jag är nu 900 grader varm. Har vi en termometer här som visar? Hallå, är ni varma eller? Ja! Det lät väldigt roligt att vara varm. Riley, vi har ett problem. Ja. Vart är Måns? Måns här! Vart är han ens? Det, Måns, på riktigt! Åh nej, shit vad pin! Prislappen är kvar! Nej, prislappen är kvar Måns! Nej men jag tänker, morsan, vart är morsan? Vi kom ner. Nu är det jag skulle berätta vad vi ska göra, men du har koll på vad du ska göra eller? Du har ingen aning. Du ska ju vara övertaggad. Okay. Du är superglad att Måns fyller år. Och du ska vara såhär, wow, nu kör vi igång. Nu kör vi, lilla Måns, nu kör vi. Så ska du ta på han hatten och grejer. Och han ska bara, ah, mamma går, du vet så här. Och sen börjar han sjunga in i kameran liksom. Ah, okay, yes. Och det ska vara din vibe genom hela videon. Och Måns, du ska tycka det är pinsamt. Idag är allting som det ska. Morsan köper allt jag vill ha. Mamma, hon är här och pappa är här och grannen skatter kommer åt och här. Hurra, hurra! Nu är jag 8000 grader varm. Lyssna på min nya låt, jag borde leva! Fyller du år eller? Nej, jag fyller inte just nu. Jag fyller... 21 december. Okej, okay. Men du släppte en låt som heter Jag må du leva. Ja, vet. I juni, juli eller vad det är för månad. Ja, jag vet. Det är en Jag må du leva låt till er som fyller år. Ja. För det finns ju alltid någon som fyller år varje dag. Ja, du vet musik, när vi gjorde musikvideon igår. Ja. Ja, det var faktiskt två tvillingar som fyllde ett igår. Som var på musikvideon. På riktigt? Ja. Nej. Jo, varför sjöng vi inte för dem då? För att de var små, de hörde typ inget. Bra. Ja, man. Jag pratade med dem och jag bara, jag sa grattis. De bara... Ja. Fan, jag har ju fått väldigt mycket frågor och grejer på YouTube. Så jag tänker att vi river av de här frågorna till grannen Måns. För det är väldigt många som har... Det är väldigt många som har frågat såhär, vart är Måns? Vad händer med Måns? När kommer nästa säga ja-video och sånt där? Och vad händer egentligen med Måns?
säger jag video. Ska vi göra en sån där? Ska vi göra en sån snart igen? Ja, vi kör. Kommentera om ni vill ha en till säger jag video. Jag tänker så här. Vi kan göra det nu när jag är i Stockholm. Det kanske vi kan göra. Men jag tänker så här, jag är faktiskt lite sugen på att dra tillbaka lite av det gamla. Göra lite säg ja videos igen och sånt där. Så det var länge sedan. Det var faktiskt länge sedan. Det är många på spelningen som frågar, när kommer nästa säg ja video med? Ja, exakt. Ja, men vi försöker få till en sån snart. Mm. Vi ska ju försöka spela in ganska mycket videos nu tillsammans, jag och Måns. Under sommaren, för du har sommarlov och sånt. Japp. Så vi ska försöka riva av lite, så kommer mycket det. Mycket spelningar. Och folk undrar mig. Om vart man kan köpa mina t-shirt, mina merch. Man kan tyvärr inte köpa det på någon sida. Det är bara på spelningar. Exakt. Så inte fråga någon mer, för jag orkar inte mer. Oj. Han är trött på vad han känner nu. Nej, jag orkar inte att de frågar. Måns är iväg på massa egna spelningar och sånt hela tiden också. Så vi håller på att filma allt det där till hans kanal. För Måns har en egen YouTube-kanal. Det är därför han inte varit med så mycket på min kanal. Jag släpper min egna musik också. Jag har släppt Nobody Dance Like Me, Fall to Survive och Wings. Min nya låt Animal finns nu ute, så missa inte den. In och lyssna på Spotify. Den är bunder. Lyssna på Animal! Sebastian Saladras! Woo! Var det riktigt? Sen var jag precis släppt en ny burgare på BAP, så att jag måste testa. Det måste du faktiskt göra. Ja. Vi ska åka och testa det nu och nu blir det ljust. Det känns som att vi åker in i himlen här. Ja, det gör jag typ. Passa på att testa den innan den försvinner, för jag tror att den bara finns typ 1-2 veckor kvar efter den här videon. Alltså max, egentligen tror jag att den redan har funnits en vecka eller en månad. Jag hör från Nino så att den går jävligt bra, så jag tror inte han har några problem med att förlänga någon vecka liksom. Är du taggad, Måns? Hur känns det då? Känns bra, bror. Känns det bra, bror? Är du stolt över mig att jag har gjort min egna burgare? Ja. Är du? Stolt. Tack, tack. Skål. Skål, bror. Skål, Lidus. Skål, bror. Tantaran. Och grannen Måns också. Där ja. Den är ju fin alltså. Den är ju fin. Vad får du ni betyg, Måns? Tummen upp. Och jävla parmesan, man gör på hela tummen. Nice, snyggt där. Godkänna grannen Måns. Ja, men jag känner faktiskt att jag blir taggad på att göra en ny säger jag video. Faktiskt. Vi gör det garanterat det i sommar. För jag tänker så här, jag ska vara ledig kanske typ 2-3 veckor. Du kommer väl till Mariestad också snart eller? Ja, exakt. Jag ska till Mariestad. Vi kanske kan filma där också till och med. För den här ledigheten är... mycket för att jag vill komma i kapp lite. Jag redigerar ju alla mina videos själv och sånt. Och jag redigerar ju Måns videos till han YouTube och sånt också. Inte typ lite lik Nishti i Hårek? Hon som är med barnet här. Jo. Det var fan lik. Ja, det var det faktiskt. Jag redigerar ju både mina egna videos och Måns videos. Och för att jag ska komma i kapp lite grann, så vill jag ta typ 3 veckor i sommar och spela in så mycket som möjligt. Mycket med Måns, mycket med min egna musik, musikvideos och andra roliga videos. Jag ska utomlands några gånger och det ska jag också filma och lite sånt där. Så jag ska bunkra upp lite videos. Så under 3 veckor nu i sommar kommer det inte komma några videos tyvärr. Men då kan jag ha i åtanke att vi bunkrar upp, så att det ska komma dundervideos hela tiden efter de veckorna. Yeah. Eller hur? Det är bra faktiskt, det är bra. Jag måste ge dig lite kritik här. Mm. På riktigt. Du är sämst. På riktigt, vad händer med din YouTube-kanal? Alltså... Varför släpper du ingenting? Först, jag har skola. Jag har spelningar. Fast det kan jag spela in, alltså jag. Ja. Jag har inte haft någon kameraman och jag har inte någon kamera. Nej, jag fattar. Så det blir lite svårt. Mm. Det är också en grej jag tänkt på faktiskt. Om det är någon redigerare där ute som vill redigera Måns videos och även mina videos. Så... Och ni måste vara bra. Ni måste vara bra. Ja, jag men sparkar det... Ja, det han sa. Men på riktigt, är det någon som är intresserad av att filma, redigera sånt där och vill hjälpa till, så... Det finns jobbmöjligheter. Alltså verkligen, verkligen, verkligen. Linus ska starta YouTube-kanal snart. Det blir inget med det. Jo, det ska du. Så berätta lite, vad är det för kanal och sånt där liksom? Ja, vi ska gå runt och testa mat i olika städer. Ja.
Så in och subscriba. 45 000 likes så startar jag en YouTube-kanal. Oj, på riktigt? Nej, nej. Hur mycket får ni, hur mycket brukar ni få? nu är det inte mycket längre, men alltså 55 000. Nej, 45, du har sagt 45. 45. Det hade varit jävla kul. 45 000 likes på den här videon så startar den här YouTube-kanalen. Jag tror inte att jag kommer på 45 000 visningar på den här. Nu går vi att börja, let's go.